Wennberg på bussen hem från en 4-1 seger i DM. Och det var första målskytt och det var lite speciellt, för vad var det för något bakom mål? Bakom det målet var ju min motmål faktiskt. Ungefär 25 meter från plan. Tror du att hon stod i fönstret hemma och tittade? Nej, hon var faktiskt nere på läktaren. Så att i stort sett så spelar du på hemmaplan? Alltså hemmaplan, jag har aldrig spelat i Fiskby direkt, men det här, jag har ju lite släkt där och så. Ja. Så lite på hemmaplan blir det. Om vi tittar till själva matchen, hur var det att spela idag? Det var kul, var det. Jag hade mycket boll och sådär, så hon har aldrig haft så mycket boll för en match. Mm. Ni hade väldigt mycket bollinnehav. Är du van att spela med så mycket bollinnehav? Nej, så mycket bollinnehav har jag aldrig haft i något liv. Men det är skönt när man får sådana matcher faktiskt. Om man känner att man kan göra en konstruktiv på boll varje plan. Nej, men det var bara kul. Om du skulle beskriva matchen, hur skulle du beskriva den? Väldigt lågt, de tillät oss att rulla lite. Jag tycker att vi gjorde det på ett bra sätt och skapade ganska många lägen. Vi borde väl ha gjort något mer mål i första halvlek, men nej, jag tycker vi spelade bra. Andra halvlek så pressade de lite mer, då ger det oss lite mer ytor framåt. Så jag tycker vi pratade det bra och gjorde tre mål i andra halvlek. Vi gjorde en bra match. Du gjorde som sagt första målet, vilka andra gjorde mål då? Blom gjorde mål, bra. Blom också gjorde mål, ja. Nej, men det var tre snygga mål. Kände du någon i motståndarlaget? Ja, jag spelade med, det var många gamla lagkamrater från Arvika-tiden, om man säger så. Nej, men det brukar bli lite konstigt när man möter spelare man känner, eftersom man känns som de vet hur man tänker. Men det gick bra, tycker jag. Kul att träffa dem igen. Ja, skönt att få sätta dem på plats också. Men då fortsätter vi tillbaka till Degerfors och sen får du ha en fortsatt bra kväll. Tack så mycket.